Yes! Nu! Pepp, pepp, pepp! Förra veckan kom regeringens besked att 900 jobb och ett antal statliga myndigheter lämnar Stockholm och flyttar ut i landet. Varför då, Ursula? När regeringen tycker det är viktigt med statlig närvaro i hela landet. Och vad händer med alla de som jobbar på myndigheterna? Det kom en dom från Arbetsdomstolen som var lite olycklig. För den sa att står det inte i ditt anställningskontrakt vilken ort du arbetar på, så måste du säga upp dig. Annars förväntar sig chefen att du följer med och står där med koppen i hand måndag morgon. Det låter ju inte så bra. Det kan vara en jobbig omställning, men samtidigt är det viktigt med jobb i hela landet. Och det är vår roll som fackförbund att se till att den här omställningen fungerar, oavsett om du följer med myndigheten eller säger upp dig och byter jobb. Och hur ser vi till att det fungerar? Det första är att vi ser till att det som omställningsavtalet som på statlig sektor, alltså det som gör att du får hjälp till nästa jobb, blir bättre för dig som har sagt upp dig själv. Det andra är att vi måste fixa bra övergångsvillkor för de som väljer att flytta med i form av reseersättning kanske och sådana saker. Och det tredje är att vi måste få ner antalet karensdagar i A-kassan för de som säger upp sig själv. Idag är de 52 stycken, alltså 2,5 månad utan lön. Det är alldeles för mycket. Just det, för det är mindre om man har fått sparken. Ja, det är 7 stycken och regeringen föreslår att det ska sänkas till 6. Men samtidigt finns mycket som talar för att staten ska vara närvarande i hela landet, eller hur? Exakt. För det första tycker vi att det är bra att man kan få jobb som akademiker i hela Sverige. Det är viktigt. Och för det andra ser vi att det finns en massa högskolor och universitet ute i landet. Och att man då kan stanna kvar där man har pluggat och få ett akademiskt jobb. Det är bra. Och för det tredje ser vi att ju mer digitaliserad som statens service blir, desto mindre spelar det roll var själva myndigheten befinner sig. Mm. Så vi ska bejaka förändring men se till att människor får stöd och hjälp för att byta jobb om de behöver göra det. Exakt.